Hej, jag heter Per Malmros och jobbar som fastighetssamordnare på Visby stift. Under flertal år har vi tillsammans med Gotlands museum bedrivit ett projekt om tjära och tjärstrykning av gotländska kyrktak. Jag kommer prata lite om de praktiska prov vi har gjort när det gäller olika appliceringsmetoder och hur vi har försökt använda oss av olika typer av tjärfärger och kolblandade tjäror. Vi som arbetat i projektet är, förutom jag själv, Per Malmros, också Frode Falkenhog, som tidigare jobbar som slöjd- och formkonsulent på Gotlands museum. För att få ett bättre grepp om det gotländska bruket att tjära gjorde vi några begränsade arkivsök i ett tiotal kyrkor. Framförallt var de kyrkliga räkenskaperna från 1600-, 1700- och 1800-talet där vi kunde hitta en del information om tjära. Det gav viss kunskap om hur stora mängder tjära man köpt in, men också kunde man utläsa vilka intervaller takytorna tjärströks. I det nedslag vi gjorde fanns det tendenser som tyder på att man gjorde en rejäl insats när takytan var nylagd, för att sen kanske då göra ett lite längre uppehåll. Vi kunde se på flera kyrkor att man nådde upp till 1,5-2 liter tjära per kvadratmeter när taken var nylagda. Det var också vanligt förekommande att man har köpt in svarta och röda pigment och blandat i tjäran, samt att man hyrt en gryta att koka tjäran i. Allt det här tyder på att man har försökt bygga lager med tjära i samband med att taken lades om. En central del i vårt arbete var att försöka identifiera vad som kännetecknar en god tjärkvalitet. I utgångspunkten för det arbetet var Inge Marie Egenbergs forskning som hon publicerade av handlingen Mylebrant Tyrekjære, och det temperaturmätning hon gjorde i tre norska kärdalar under 1990-talet. För att jämföra Inge Maries data gjorde vi 2017 motsvarande temperaturmätningar i två gotländska kärdalar. Vårt mål var att kunna jämföra den gotländska kärran med de norska kärtraditionerna. I kombination med mätningen togs också kärprover ur respektive hink som tömdes ur kärdalen. Engenbergs råd när det gäller kvalitetskontroll av kära baseras mycket på hur bränningsprocessen går till. Vad har man för kvalitet på veden? Både här och i Norge används ju främst gamla furustubbar. Hur lång tid tar det att bränna en kärdal och vilka temperaturer når man upp i? Det är mätdata vi fick fram motsvarade väl det data Inge-Marie hade fått fram. Bilden till vänster visar ett diagram med jämförande mätdata från de tre norska tjärdalarna och de två gotländska. Värt att notera att Arde tjärdal gav nästan dubbelt så mycket tjära som de norska tjärdalarna i förhållande till mängden ved. Kanske beror det på att den gotländska tjärveden smajtas eller rensas mer noggrant då arbetet utförs ideellt. Det kan också bero på att det gotländska tjärdalarnas konstruktion är annorlunda eller att man bränner på ett annat sätt. Vi vet också att den gotländska tallen har ett högre innehåll av hartsämnen än genomsnittet. På bilden ser ni uppstrykningsprov på papper och på trä från några av de hinkar som tömdes ur tjärdalen i Ardre. Bränningen tog cirka 2,5 dygn under ständig passning. Inledningsvis när temperaturen är låga fick vi ut en ljus tjära som torkar snabbt och lätt bildar en film på ytan likt en lack. Under den sista fjärdedelen ändrar tjäran karaktär allt eftersom temperaturen stiger i tjärdalen. Tjäran blir mörkare, den bildar inte film lika lätt och den flyter ut mer. Det syns tydligast på uppstrykningsproven på papper där ni på den nedre raden kan se i slutet av bränningen hur tjäran flyter ut på pappret. Det här innebär egentligen att man kan få ut flera olika typer av produkter, eller i alla fall två olika produkter. Den här tjära man får ut i slutet av en tjärbränning skulle kunna vara bra för att grunda ett tak som är lite upptorkat och på det sättet kunna få tjäran att tränga in något bättre i träet. Medan de här tidigare fraktionerna är bättre för att använda då för att bygga en film på ytan. Gotland har 92 medeltida kyrkor. I stort sett samtliga har någon form av trätak som behöver tjärstrykas. Den totala tjärstrykna ytan är ungefär 47 000 kvadratmeter.
Idag kärsryggs det en sexårscykel och den årliga förbrukningen är ungefär 6 kubikmeter kära. I första hand är det bredtak vi har. På tornen som liggande med fasad panel spikade höjbenen. Och på övriga ytor är det vanligast med faltak. Faltaken är lagda på läkt med tätbördning och papp. Vi har också ett fåtal spåntak och då främst tunna sågade spån. Vi kärstryker för omkring 1,5 miljoner kronor årligen. Kärran stryks tunt i en eller två strykningar beroende på upptorkat underlaget är. I första hand använder vi roller och ibland spruta. På södersidan är kärytorna närmast borta året efter kärstrykningen. Och istället är det ju tre taken då som får utgöra offerskiktet. Vi hade två frågeställningar inför kärstrykningstesten. Dels går det att förlänga takens livslängd genom bättre kärstrykningsmetoder. Och dels går det att utveckla och använda nuvarande metoder. Och då främst roller för att bygga hållbara kärlager. Och vad krävs i så fall för att det ska vara möjligt? För att få erfarenhet av olika kärblandningar och kunna jämföra varaktigheten hos olika kärkvaliteter med olika inblandningar av pigment, kol och sand byggde vi ett testtak i museigården Norrbys i Vete. Testtaket kärströks under 2018 och 2019. Taket mäter 6x2 meter och indelat i 14 provytor. Det byggdes till stor del av återanvända falor för att motsvara befintliga kyrktak. Några av falorna var dock helt nya och det påverkar filmbildningen mycket. Till flertalet ytor kokades kärran till en så kallad rörkära, det vill säga vi värmde kärran till cirka 145 grader i 10 minuter. Kokningen gör så att kärrans viskositet ändras. Den blir lite tjockare och segare. Dagytorna till vänster i bild är strukna med handelskäror med de metoder vi använder idag. I mitten kol och pigment blandade käror och till höger kokta rörkäror. Provtaket fotograferades i februari 2021, cirka 1,5 år efter den sista strykningen. Längst till vänster i bild så ser ni den nuvarande metoden, strukna med handelskär värmda till ungefär 60 grader. Ytan delades in i två halvor där två bredder ströks en gång och två bredder ströks två gånger. Ruta nummer två ströks med handelskära som kokats till rörkära. Ytorna till höger i bild lades med nytt virke. Provytorna 9 och 10 kärströks med rörkäror. Två handelskäror och en gotländsk dalbrandkära. Ytorna grundades först med en sen fraktion från kärdalen i Ardre. Längst till höger i bild, yta 11, ströks ett lager med en bäckad kära sommaren 2018. Den bäckade käran värmdes till 200 grader i 30 minuter så att den stelnade vid rumsvarm temperatur. Ytorna som blandats med pigment, kol och sand hade klarat sig bäst. För de övriga ytorna har rörkärorna bildat en film som fungerat bättre än det som inte kokats. Testet visar också att det går mycket bättre att skapa käryta på ett nytt tak. Det finns tendenser att den dalbrända kärran klarar sig något bättre och att det är mer kvar av den ytan, men skillnaderna är små. Värt att notera är att den bäckade ytan längst till höger är i det närmaste borta. Våra norska kollegor har hjälpt oss med recept för att bygga ett pansarlager med kära och krossat kol. Vi gjorde 2019 ett besök i Röros, där Kåbjörn Vegaros visade oss takytan på Röros kyrka, byggd 1784. Taken på kyrkan har extremt tjocka lager med krossat kol och kära, som ni kan se på bilden här till höger. Taket är aldrig omlagt, utan dåliga spån har bytts efterhand och blivit skadade. För att bygga upp det här lagret behövdes 10 liter kära i samband med att taket lades nytt. Tre av testytorna ströks med olika varianter baserat på recept från Röros museum. Ytorna har strukits sammanlagt 4 gånger under 2018 och 2019. Och som ni kan se på bilderna tagna här 2021 så har alla tre ytorna fungerat bra och bildat en bra yta på takytorna. Våra blandningar såg ut på följande sätt. Nummer ett här till höger längst upp. 2 liter gotländsk dalbränd kära blandat med 4 deciliter kol och 4 deciliter kol påkastat i samband med strykningen.
Nummer två, samma blandning som ovan men gjord på rörtjära istället. Plus att vi också då kastade på sand 4 deciliter i samband med tjärstrykningen. Nummer tre, 2 deciliter gotländsk dalbränd tjära blandat med kol plus 4 deciliter kol och 4 deciliter sand påkastat i samband med tjärstrykningen. Vi provade också tre ytor med olika tjärfärger med recept baserat på Kungliga Vetenskapsakademien från 1790. Ytorna ströks även här 4 gånger under 2018 och 2019. Nummer ett längst upp till höger är en svart tjärfärg där vi blandade 2 liter rörtjära, en gotländsk dalbränd tjära med 1 deciliter kimrökspigment. Vid sista strykningen så ökade vi andelen kimrökspigment till 4 deciliter. Vi kunde notera att 1 deciliter var alldeles för lite för att bygga ett bra lager. Men när vi ökade andelen pigment så blev det betydligt bättre och det byggde ett lager på ett helt annat sätt. Nummer två är röd tjärfärg. Även här är det 2 liter gotländsk dalbränd rörtjära som blandades med 4 deciliter järnoxidrött pigment. Och nummer tre är en kombination egentligen. Här är det 2 deciliter gotländsk dalbränd tjära som blandades med 2 deciliter kol och kimrökspigment. I den första strykningen var det 1 deciliter kimrökspigment men som sedan ökades till 4 deciliter. På ytan 1 och 2 kan ni också se att ytan åldras ungefär som en linoljefärg, det vill säga att den börjar krita efter ett tag. Och då kan man ju också fundera på vad det innebär för åldrandet av en takyta och hur mycket av pigmentet som riskerar att följa med ner så att säga av taket och kanske då risk för missfärgning av fasader och annat. En liten sammanfattning av erfarenheten från strykningen av testtaket. Tjära är en dålig impregnering. Den tränger inte in i träet i någon större utsträckning. Träskyddet ligger främst i att tjäran har en förmåga att bilda en skyddande film på ytan. Och ju tjockare lager med tjära, desto bättre skydd. Kimrök, finmalen kol och färgpigment bidrar till tjockare tjärlager. Det stabiliserar också ytan så att det går att bygga tjockare lager. Inkokad tjära, så kallad rörtjära, bygger tjocklek bättre. Bäst resultat fick vi på de kolblandade tjärorna tätt följd av tjärfärgerna. Kol och sand bygger ett tjockare lager än pigment. Med erfarenheter från testtaket gick vi vidare och gjorde ett fullskaleprojekt på Gantem kyrka. Gantem ligger cirka 3 mil öster om Visby på mellersta Gotland. Det är en sak att tjärstryka en liten testyta och någonting helt annat att tjärstryka ett helt tak och de utmaningar som det innebär. Tjärstrykning i Gantem utfördes under 2020 och 2021. Gantem kyrka är en liten romansk kyrka byggd i kalksten i slutet av 1100-talet och fullbordad med tornet vid 1200-talets mitt. Kyrkans samtliga tak är täckta av breder, faltak på långhus och kor och liggande panel på korabsid och torn. På långhus, kor och korabsid är det monterat på läkt med tätbördning och papp och på tornet ett lager fasade breder spikat i högbenen. Projektets ramar möjliggjorde strykning med rörtjära på långhus, kor och korabsidens takytor. Tornet ströks med en ordinär strykning i ett lager med en svartfärgad tjära värmd till omkring 60 grader. Fokus i projektet var att skala upp de metoder vi provat vid Norbis med chockad tjära blandad med kol och kimrökspigment. Det var också viktigt att metoden anpassades till arbete från lina eller från skylift och att roller skulle vara möjligt att använda. Roller fungerar bra på sleta bredtaksytor så som vi i huvudsak har det på de gotländska kyrktaken. Det fungerar dock sämre på ojämna underlag som ett spåntak. Tjärstrykningen upphandlades och utfördes i nära samarbete med Byens Bygg och Tjärstrykning AB. Det är en av två firmor som gör tjärstrykningen på de gotländska kyrktaken. Från projektets sida bidrog vi med anvisningen för hur tjärstrykningen skulle utföras samt att vi förberedde inför preparerade tjärorna i samband med tjärstrykningen. Samtliga takytor grundades med en tunn ordinär tjärstrykning innan vi började bygga lager. Inför fullskaletestet så köptes det under de 2 åren in 2,5 fat eller cirka 500 liter handtjära från Claessons. Kvalitet dalbränd tjära till långhustak och koret.
Claessons dalbrända tjära är en ugnsbränd tjära tillverkad i Serbien och sorterad av Claesson till olika kvaliteter. Den dalbrända tjäran är sorterad som den tjära som anses ha bäst kvalitet. Med andra ord, det är ingen dalbränd tjära utan en mer industriellt tillverkad ugnstjära. Till korabsiden köptes det in drygt 100 liter lokalt producerad dalbränd tjära tillverkad i Arre. För att koka rörtjära av så stora mängder tjära byggde vi en enklare körkokare av en gammal varmvattenberedare på 300 liter som vi försåg med en elpatron på 9 kW och en elektrisk omrörare så att vi fick en bra blandning på tjäran under tiden den kokades. Av de tre tunnorna med handelskära hade en av tunnorna redan vid leverans en viskositet som var jämförbar med rörkära. De övriga två kokades till en rörkära. I samband med kärstrykningar kunde vi konstatera att kärans egenskaper varierar. Med de erfarenheter vi hade från Norrby så borde vi få en bra rörkära om vi värmde den till 145 grader i 10 minuter. Käran från Arde betedde sig precis som vi hade tänkt oss och vi fick en rörkära med rätt konsistens. Däremot var det stor skillnad mellan de tre olika tunnorna med handelskära. En var redan från början en rörkära och de två andra tunnorna var mer lättflytande och krävde en kokning för att det skulle bli en bra rörkära. Störst problem fick vi med den kära som användes på kortaket och som inte alls ville låta sig kokas i en rörkära. Detta trots att vi hade betydligt högre temperatur, omkring 180-200 grader när vi kokade den. Den kärnan förbländade vi också med kol i samband med kokningen. Senare koktest visade dock att kärnan hade behövt koka till omkring 300 grader i 30 minuter innan den blev någorlunda en bra rörkära. Även den andra tunnan med handelskära kokades i temperaturer kring 180 grader i 30 minuter och då fick vi en lagom konsistens. Redan i samband med tjärstrykningen vid Norrby förstod vi att det var viktigt att prova att koka tjäran innan för att på det sättet identifiera vilken temperatur man får den konsistens man eftersträvar. De tjäror vi använde på testtaket vid Norrby var relativt lika och de kunde vi koka till ungefär samma temperaturer och under ungefär samma tid. På bilden i mitten kan ni se olika uppstrykningsprov på tre bitar från Gantem tunna 2, värm till olika temperaturer. Det syns tydligt hur viskositeten ändras vid de olika temperaturintervallen. Från vänster, översta raden, de två första tre bitarna är dels värmda från 30 sen till 50 grader. Vid låga temperaturer blir tjäran först mer lättflytande, som ni ser tydligt. Vid högre temperatur på över 100 grader tjocknar tjäran när den kokas. Översta raden till högra sidan längst upp då är tjäran värmd till 125 grader. På nedersta raden ökar vi temperaturen till först 150, 180, 200 och 250 grader. När vi närmade oss en temperatur på omkring 180-200 grader så hade vi en viskositet som vi tyckte fungerade bra för just den här tunnan. Bilden till höger visar stressprov uppstrukna på breder för att utröna hur mycket tjäran flyttar på sig i samband med en uppstrykning och hur stor risken är för dropp från takytorna. För tillverkning av det krossade kolet så användes en kompostkvarn. Och kolet siktades sedan genom en först i 5 mm såll. Efter första strykningen kunde vi konstatera att 5 mm kolbitar var för stora bitar och att det åkte med rollen runt och trillade av takytan. Vi minskade då storleken på kolbitarna på upp till 3 mm och då fungerade det mycket bättre. Kolet måste malas flera gånger i kompostkvarnen och siktas mellan varje gång. För att få fram 100 liter malkod så tog det en dryg arbetsdag och det är en process som medför en väsentlig kostnad. Om det här ska vara gångbart så behövs det mer en industriell process eller en färdig produkt på marknaden. I samband med att vi kokade käran blandades kolet i käran till för kor- och korabsidens ytor. Den varma käran tappades i 20 liters plåthinkar med 15 liter kära i varje hink. I hinken rörde sedan det krossade kolet ned med pinne eller med skruvdragare med färgomrörare. Som ni ser på bilden till höger så reagerar kolen med käran kraftigt.
när man rör i det. Och därför behöver det också finnas extra utrymme i hinken så att kolet får plats. Enligt norska erfarenheter är det en fördel om kol kan stå och dra åt sig av tjäran en tid för att kolet ska binda tjäran bättre. Till långhustaket blandades en svart tjärfärg. Till skillnad från koltjärorna så värmdes rörtjäran på plats och blandades med kimrökspigmentet i samband med tjärstrykningen. Vi blandade cirka 3-4 deciliter kimrök per liter rörtjära. Mängden pigment anpassades till tjärans viskositet, hur varmt det var i luften och hur varm takytan var. Målet var att maximera pigmentinnehållet i förhållande till viskositet och hanterbarhet på taket i ständig dialog med tjärstrykaren. Långhusets sydsida rollades totalt 4 gånger och norrsidorna 2 gånger med tjärfärg under de 2 åren. Tjärstrykningen gjordes i första hand på försommaren och sensommaren för att undvika högsommarens varmaste dagar. Vid de olika tjärstrykningstillfällena kunde vi konstatera att vädret hade stor påverkan på hur mycket tjära man kunde få på vid ett tillfälle. Varma dagar och solsken blev lagren mycket tyngre än kallare dagar och då det var molnigt. Vi kunde också konstatera att det går mycket lättare att bygga en yta på norrsidorna. De kolblandade tjärorna till kortaket och korapsiden värmdes med doppvärmare i hinkarna i samband med tjärstrykningen. Kolet, som i stor utsträckning sjunkit till botten, rördes upp i den värmda tjäran. Det är ett relativt arbetskrävande process att värma och röra upp kolet i den sega rörtjäran. Det hade varit enklare om man hade kunnat blanda kolet i tjäran i samband med tjärstrykningen. Kortakets sydsida rollades totalt 4 gånger och norrsidorna 2 gånger med kolblandade tjäror. Vid första tillfället blev strykningen inte alls som vi hade förväntat oss. Det var tydligt att vi hade misslyckats med att koka en bra rörtjära av den valda handeltjäran. Lagren kom på tunt utan att bilda den tjocka yta som vi hade förväntat oss. Vi noterar också att de stora kolbitarna, runt 4-5 mm, följde med rollen och ramlade ned från taket. Efter omtag och testkokning av tjäran kunde vi konstatera att den inte ville låta sig kokas till rörtjära förrän den passerat över 300 grader och först då började den tjockna något. Vi hade inte möjlighet att koka om tjäran och valde istället att öka mängden kol med en storlek upp till 3 mm. Samt också tillsätta kimrök i de färdigblandade hinkarna. Per liter hade vi totalt blandat i 4 deciliter kol och 2 deciliter kimrök per liter rörtjära. Nu fick vi blandningen att fungera betydligt bättre. Värt att notera att pigment har en större påverkan på tjärans viskositet än kolet. Korabsidens takytor rollades med en kolinblandad dalbränd rörtjära tillverkad i Ardre. Tjäran blandades med 3 deciliter kol per liter tjära. Hela ytan rollades totalt 4 gånger med den kolblandade tjäran. Redan från början märkte vi att koltjäran byggde ett betydligt bättre och tjockare lager än vad vi hade lyckats med på kårhuset. Och vi fick en fin heltäckande struktur med kolpartiklar över hela ytan. I slutet på varje tjärstrykning strödde vi också på ett lager fin sand över takytan. Det ökade tjockleken väsentligt och gjorde också ytan grövre, som i sin tur gjorde att det blev lättare att få på mer tjära vid nästa strykning. Ardekärran uppförde sig precis som vi hade förväntat oss och den förtjockade rörtjäran fungerar mycket bra. Att bygga tjockare tjärlager medför en ökad risk för dropp och rinningar. Den här bilden visar tjärdropp i samband med att långhustaket stryks och det är viktigt att man tar höjd för det när tjärstrykningarna görs. Här ser ni bilder på långhusets takytor efter sista tjärstrykningen. Den övre bilden visar den södra takytan där vi i 5 strykningar fick på 1,85 liter tjära per kvadratmeter. Utfört i en grundning och 4 strykningar med tjärfärg. Den nedre bilden visar den norra takytan där vi i 3 strykningar fick på 1,6 liter tjära per kvadratmeter. Det vill säga en grundning och 2 strykningar med tjärfärg. På bilderna ser ni korets takytor efter den sista tjärstrykningen.
På det södra takfallet på den övre bilden fick vi på i 5 strykningar 2,5 liter tjära per kvadratmeter. Det ger en grundning och 4 strykningar med kolblandad tjära. På den nedre bilden syns det norra takytan där vi i 3 strykningar fick på 1,8 liter tjära. Kolkärran bygger ett tjockare lager än kärrfärgerna och till slut lyckades vi också få en någorlunda täckande yta med krossat kol. Här ser ni 2 bilder på korabsidens takytor efter sista strykningen. Den rollades med kolblandade kärror och vi kastade på sand i samband med kärrstrykningen. Totalt i 5 strykningar har vi fått på 3,3 liter kärra per kvadratmeter. Det här är testets klart bästa resultat så här långt. Det beror delvis på den förutsägbara Gotlandskäran, men att vi också kastade på sand bidrog till att vi kunde bygga tjockare lager. Vi kommer att fortsätta följa upp de här ytorna i Gantem och se hur det åldras över tid. Vi behöver också hitta en tydlig arbetsmodell för hur och när man behöver underhålla ett kärlager. Skulle det räcka med en tunn ordinär kärstrykning med Gällarum? Eller behöver vi fortsätta att blanda i kol och pigment för att behålla det kärlager som vi nu har skapat? Jag ska nu försöka göra några sammanfattande erfarenheter från våra kärstrykningstest i Gantem. Inför kärstrykningen kan det vara bra att tänka på att det finns hängrännor monterat, för det spar kostnader. Man behöver inte alls i samma utsträckning montera konstruktioner för att skydda fasaderna. I beställningsunderlaget är det också bra om man har med att hängrännorna ska rengöras efter den avslutade kärstrykningen. Och det är då gärna att man gör det kanske en vecka efter den sista strykningen. Vill du koka en rörkärra är det viktigt att göra koktest och uppstrykningsprov för att identifiera vid vilken temperatur och vilka koktider som behövs för att du ska få den kärra med den konsistens du eftersträvar. Inkokning av kärra gör den mer trögflytande så att det går att bygga tjockare lager. Vill du bygga lager med inblandade pigment eller kol blir kärran också då mättad fortare. I Norge har man på flera håll slutat koka rörkärror och man blandar inte heller i kolet i kärran utan man kastar på den i samband med kärrstrykningen. Ungefär på samma sätt som vi hanterar sanden på korabsidan. Kom ihåg att behandla söder- och norrsidor olika. Södersidan kräver minst dubbelt så många strykningar för att bygga samma tjocklek som norrsidan. Kärrlagret bryts också ner mycket snabbare på södersidorna än på norrsidorna. Här är några erfarenheter vi noterat i samband med kärrstrykningen. Det kolblandade och sandade kärren i efterhand en skrovligare yta som gör att det går lättare att lägga på tjockare lager utan att kärran börjar rinna. Pigment fungerar bättre att använda för att styra kärrans viskositet än kol. I projektet har vi testat både kimbrök och järnoxid. Genom att värma kärran till olika temperaturer går det också att styra viskositeten i samband med att du kärrstryker. Temperaturen i luften och temperaturen på takytorna påverkar också kärrans viskositet. Det är ingen idé att värma kärran till en lägre temperatur än den du har på takytan vid strykningstillfället. Om du gör det finns det risk att kärran rinner av när den värms upp av takytan. Temperaturen vid strykningstillfället är viktig. Undvik varma dagar och starkt solsken. Att klättra på taket med lina och sele ger en bättre arbetsställning att arbeta från skylift när man vill rolla på trögflytande kärror. Att rulla på kol skvätter mycket. Om man klättrar på taket med lina blir kärrstrykaren kladdig på både ben och skor. Och det i sig kan ju vara ett arbetsmiljöproblem. Och här några erfarenheter efter att kärrstrykningen avslutats. Att kärran rinner av taket är en utmaning och det kommer att rinna mer om man bygger tjockare lager. De närmaste dagarna efter en kärrstrykning är de mest kritiska. Kärran flyttar också på sig över takytan vilket gör att man får ett tjockare lager i takfallens nedre delar. Kol och sand bygger ett tjockare lager som över tid troligen håller bättre. Metoderna fungerar bra så länge du kan jobba från skylift men de blir svåra att hantera om man klättrar med rep. Ska man bygga lager så behövs det flera strykningar. Det går inte att bygga ett varaktigt lager på en strykning. Kärrlagren kommer att kräva ett återkommande underhåll för att hålla över tid. Behandla norr- och södersidor olika. På norrsidan håller lagren mycket, mycket längre.
På testtaket vid Norbis har vi noterat att de pigmenterade kärnorna åldras ungefär som en linoljefärg, det vill säga att ytan kritar. Vilken är riskerna med det? Finns det risk att fasader och socklar färgas av pigment som lossnar från takytorna? Jag tänkte också göra ett försök och redogöra vad kärlstrykning i Egantem har kostat. Kom då ihåg att kostnaden är baserat på att det är gjort som ett test och att det troligen skulle bli något lägre om det fanns färdiga metoder och material att tillgå. Värt att notera att kostnaden för kära utgör mer än hälften av totalkostnaden. Käran är och har alltid varit en kostsam produkt. Långhustaket. Totalkostnaden blev här 110 000 kronor eller cirka 580 kronor kvadratmeter. För kortaket blev totalkostnaden 61 000 kronor eller cirka 640 kronor kvadratmeter. För korabsiden blev totalkostnaden 25 920 kronor eller cirka 960 kronor kvadratmeter. Med andra ord, ju tjockare lager desto högre kostnad, men sannolikt också bättre hållbarhet. Jag tänker nu avsluta med två exempel på andra metoder som också provats här på ön och som några av er säkert redan är bekanta med. Det är samma produkt som används i båda fallen och det är en produkt som heter Takkära 1790. Det är en färdig produkt som saluförs av Bygg och Hantverk i Karlskoga baserat på recept från Vitterhetsakademin från 1790. Takkära 1790 är en kokad kära som värms så mycket att den gränsar till att bli en bäck, det vill säga att den nära på stelnar i rumsvarmt tillstånd. Käran har blandats med pigment och en mindre mängd hartsch. På bilden ser ni torntaket i Hamra kyrka, där strykningar av spåntaken gjordes 2019 med pensel. Från byggnadsställningen är en strykning. Taket är senast omlagt 1994 och har kärstrukits regelbundet med tunna kärstrykningar i en sexårscykel. På bilderna ser ni södra sidans takfall fotograferade i augusti 2021, cirka 2 år efter kärstrykningen. Metoden och produkterna har fungerat bra. Takytan har ännu till stora delar en täckande yta. Det man skulle behöva göra är att följa upp arbetet och stryka södersidan på nytt. Och så att man på det sättet kan skapa en kärryta som håller över tid. Här ser ni bilden på norrsidans takfall. Som ni kan se har vi här kvar en täckande bra kärryta på hela taket. Samma produkt användes också när Lärbro Kastal kärströks 2020. Det gamla bredtaket var senast omlagt 1996. Den här gången kärströks ytan med roller från Skylift och Melina. På bilden ser ni det södra sidans takfall fotograferat i augusti 2021, cirka 1 år efter att kärstrykningen gjordes. Som ni kan se har inte produkten fungerat något vidare ihop med en roller. Lagren blev för tunna och det motsvarar snarare en ordinär kärstrykning. Efter samtal med kärstrykaren framkom att man hade behövt värma kärnan ett flertal gånger för att hålla den höga temperatur som krävdes för att få den tillräckligt flytande så att den gick att rulla på. På norrsidan fungerar det mycket bättre, men även här finns det ytor som inte längre har kvar ett täckande kärlager. Delvis kan det ju bero på att det var första gången kärlstrykaren använde produkten, men det framgår också med all tydlighet att roller är en dålig metod om man vill använda takkära 1790. Produkten behöver hålla en hög och jämn temperatur när man kärstryker och det är svårt att lösa om man jobbar från Skylift eller lina. Och så till slut något om planerna framöver. Under året kommer vi att avsluta kärprojektet. Vi kommer att bränna en kärdal med katad ved och jämföra resultaten med tidigare mätningar. På bilden här till höger kan ni se frode vid en katad tall. Med andra ord, vi har barkat ett antal träd på rot för att undersöka om det kan vara ett bra material att bränna kära av. I nuläget används i första hand gamla stubbar som ju blir allt svårare att få tag på. Vi kommer också att sammanställa en slutrapport för hela projektet och följa upp testtaket vid Norbis och testen vid Gantem. På museigården Kattlunds i Grötlingbo på södra Gotland planerar Gotlands museum och min nya kollega Ola Nyström att prova spruta på kärfärg på ett spåntak.
Tanken med projektet är att undersöka om det är möjligt att bygga ett varaktigt lager med en färgspruta. Stort tack för att ni har lyssnat på mitt monotona malande om vårt kärprojekt och det tester vi har genomfört. Om ni vill veta mer så kan ni gå in på Visby Stifts och Gotlands museums hemsidor och hitta de rapporter vi sammanställt så här långt under projektet. Tack så mycket!